Välkommen hit. Ja. Om ni behöver lite orientering så kan vi nämna till exempel Ove från Solsidan och kontoret. Grotesco, humorgruppen kan man nämna. Precis. Ja, Monty Python, musikalen Spamalot, bland mycket, mycket annat. Så att, men nu är det lite nypremiär för Nektergalen från Hovarledsvägen. Hovarledsvägen, förlåt. Ja. Men så här är det. Det är ju liksom så att du är faktiskt teaterdirektör nu. Ja, ja, och stämmer. Väljer då att sätta upp din egen pjäs. Ja, skulle jag också ha gjort det. Ja, jag med. Det är ju en lysande idé. Hur ska man ska ju utnyttja de kontakter man har. Ja, men det är ju självklart. Sig själv då i det här fallet. Nej, men så att det var ingen annan som ville, så jag var tvungen att köpa teater. På Scalateatern i Stockholm kör vi igång. Men vadå teaterdirektör? Berätta mer om det. Jo, men det finns en liten teater i Stockholm som heter Scalateatern som ligger bakom Norra Bantorget. Och den har funnits ända sedan 1918 i olika konstnärer i olika regi. Sandrevs har ägt den bland annat. Och nu Fria Pro var det där. Och så frågade de gamla ägarna Ulle Åke, jag har spelat där förr, om jag och min kompanjon från Grotesco, Micke Lindgren, ville ta över den. Och då tänkte vi, det är för stort ansvar. Så då pratade vi med den förre ägaren av Mosebacke etablissemang om han och hans fru vill hjälpa oss. Nu har vi fyra tagit över den här teatern och ska driva den som en alternativ privatteater med humor och musik, har vi tänkt. Ni är som en enda stor familj. Ja, ja. Och till våren ska vi ha premiär på en Grotesco-föreställning. Men gud vad roligt. Ja, så vi ska för första gången köra live på scen. Hur är teaterdirektörlivet? Mitt är ganska bekvämt. Det känns som jag är med på representationskontot. Jag får sitta här med er och dricka multivitamin och prata om det. Och de andra sliter. Vi håller på att renoveras och det beställs, måste utskänkningstillstånd och såna här roliga saker. Men jag tänker också på så här, hur är klimatet för kultur överhuvudtaget just nu i Sverige? Oj, oj. För stor fråga. Ja, det var en väldigt stor fråga. Där jag kanske inte är den största experten på det. Men det är ju svårt. Om vi tar för den branschen, att starta en teater, det är ju väldigt ovanligt. Mm. Det görs ju inte. Det är ju ett högriskprojekt. Det kostar mycket och det måste komma publik. Du måste se till att salongen är fylld. Så att det är klart att det är besvärligt. Och så. Och sen så är väl kanske den kulturpolitik som har förts inte alltid har lämnat lite att önska och sådär. Men vi är ju inte, kommer ju inte vara beroende av bidrag så jag kan ju inte. Nej. Utan vi måste ju se till att göra bra grejer på scenen. Mm. Mm. Men du som komiker så måste ju de senaste månaderna vara mumma för er, eller för dig och för många andra. Mums och mons, ja. Ja, precis. Jag tänker på liksom valrörelser och allt möjligt sånt där. Ja. Det finns ju en del roliga karaktärer, ja. Antar jag. Men har du snappat upp någonting här under hösten? Ja, det har jag gjort. Jag gjorde ju redan till den här föreställningen, Nektergalen från Hovarledsvägen, gjorde jag ju en partiledardebatt där jag spelar alla olika partiledarna, där jag var... Jag var liksom fascinerad av retoriken. Så att jag kanske inte så här kan imitera alla så där klockrent. Jag är ingen liksom imitatör. Men jag tog hur de pratade. Mm. Så där. Vad de använder för uttryck. Jag kollade så här, Hägglund till exempel. Han använde ordet vänstersidan väldigt mycket. Och luftpastejer. Vänstersidan bygger sina luftpastejer. Så där. Och han gjorde det på flera klipp. Jag kollade på YouTube. I så här flera tal så var det vänstersidan. Och det är ju retorik. Så där. Och Reinfeldt som ju under 8 års tid har blivit mer och mer lik Göran Persson. Liksom, i sitt sätt att, nu tycker jag, med tunga andningar och liksom, att vi håller lite nivå på den här debatten. Så där. Och lite ledsen så här. Så att, visst, alltså man hämtar inspiration. Det finns jättemycket att hämta där. Men vem är roligast eller vem är lättast, mest tacksam att... Att imitera eller att göra? Alltså jag tycker Stefan Löfven är väldigt rolig att imitera. Men jag har ju fått höra att min imitation, att han låter som en dalmast fast han är från Örnsköldsvik. Så jag måste försöka hitta... Alltså, vi får sätta oss ner och titta på det. Alltså jag det blir inget bra nu. Men i partiet. Ja. Så att, jag tycker alla låter som Göran Persson nu. Ja, alla låter som Göran Persson. Det är tidigt på morgonen. Jag har la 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 la. Nej, men alltså men han tycker det är roligt. Men retorik, alltså vi journalister kan ju också märka att många, de blir ju mediatränare såklart. Och ibland helt söndermediatränare. Det är liksom, de ska få fram ett budskap till vilket pris som helst nästan. Ja. Innebär det också att de blir lika varandra då, alla politiker, tror du?
Ja. Alltså ett sätt att prata och föra sig och kroppsspråk och allt sånt där. Lite, kanske inte helt i kroppsspråket och sådär, men det blir ju liksom en speciell ton i det. Men alla har ju lite... Alltså det finns ju en övergripande politisk retorik som är att alla använder så här... Man måste komma ihåg, är det många som börjar sina saker med. Mm. För att sätta sig, komma uppifrån och säga så här, ja, du kan prata om det här, men... Vi får inte glömma. Vi måste komma ihåg. Men sen är det en annan sak. Man säger aldrig ja eller nej. Nej. Man gör vad som helst för att slippa säga ja eller nej. Det var så skönt när man så efter det här valde att se Micke tillskottman, alltså läkaren här. Liksom för han svarade bara, så här, funkar det här preparatet, säger du? Ja. Nej. Och det är så befriande efter liksom ett halvår av så här... Vi kommer att komma med en utredning där vi sätter oss ner och tittar på om det finns möjligheter att kanske någon gång göra någonting åt det här. Men det är för tidigt att svara i nuläget. Jag har sagt det jag står för och det kommer fortsätta i all evighet. Jag kommer flytta decimaler och kommatecken hitan och ditan och härsan och tvärsan. Och snart kommer vi komma med ett besked och det kommer först om 3 000 år. Inget ja eller nej. Men jag vågar säga ja, ja i alla fall. Klart ja på att man ska gå och kolla på Nektergalen från Holavedsvägen som har ny premiär när? I Karlstad på fredag. Mm. Då blir det ett jädra liv. Mm. Ja. Spark i baken. Ja. Tackar. Och vad som kommer i den uppsättningen, det vet man inte, för det är alltid lite aktuellt. Ja. Ja. Och så fortsätter att direktöra dig också. Det ska jag göra. Ja. Jag känner mig jättepigg. Ja. Ja, just det. Vad bra. Då ska vi prata med Micke om det. Ja. Att det funkade på dig.